Mitt namn är Carol, är kaviarexpert här på Quality Caviar, en av grundarna. Startade tillsammans med min kompanjon David 2019. Men det unika med kaviar är ju att de här störarna, det finns 27 olika arter. Det tar ju väldigt lång tid för stören att få kaviar. Så det är en väldigt unik produkt. Det är ju en fisk som är den enda som är klassad som en levande fossil från dinosauriernas tid. Så vi jobbar ju med en historia som vi jobbar och försöker förmedla vidare. Som ni ser här i de här bassängerna så har vi lite olika typer av störarter, både Accipenser bajeri och cetera. Och det är det som är unikt, är att smaken i liksom kavian sitter både i vad man matar störarna med, men genetiken spelar också extremt mycket roll. Det finns olika sätt att bereda kavia på, och det finns egentligen två sätt. Den traditionella, där man öppnar upp stören, tar ut romsäcken, och då går ju beredningen till att man lägger den egentligen på ett nät där man sakta masserar ut romkornen från själva säcken. Sen tvättar man rommen, hänger av och saltar. Men sen finns det också en teknik som många pratar om som ligger i framkant, där man masserar ut kavian, där man inte tar död på stören. Det unika med Quality Caviar är ju att vi paketerar allting själva. Så vi köper inte några burkar och etiketterar över som många gör. Utan vi har ett specialt tillstånd från Jordbruksverket. Så att det innebär ju för kunden att vi kvalitetssäkrar och levererar ju rätt produkt för den prispeng de betalar. Så vi köper ju modertunnor som vi packar av själva. Och i den processen så kollar vi av storleken på kornen. Vi kollar av smaken och färgen. Och därefter packar ju vi våran produkt till kunden. Så vi vet ju exakt vad vi lämnar ut. Hej! Leverans från Quality Caviar. Majestic Husso med två pärlboskedar. Tack snälla. Tack så mycket. Vi träffades för rätt kort tid sedan. Nästan bara 2 år sedan. Och då skulle vi göra någonting som inte gjorts innan. Alltså vi skulle göra ett premiumvarumärke för kaviar och för löjrom. Vi tittade läget och analyserade marknaden och såg att den var ganska konserverad i sin design och formspråk. Det var det här rysk kaviar, det känns igen inte på grund av deras design utan det är mest trovärdigt, det är guldet som ligger i produkten. Så att här gäller det att vi matchar det. Vi var ju tvungna att skapa ett premiumvarumärke som i en bransch som inte fanns riktigt i Skandinavien. Kaviar äts ju egentligen på bästa sätt plain. Det innebär att man äter den på handen. Så det vi gör är att vi alltid rekommenderar att man använder en pärlemosked som man tar ut kavian. Så man använder handen för att liksom, ja, en temperaturmätare egentligen. Man ska inte känna kavian, man ska inte känna kylan på handen. Då är det dags att äta kavian. Och då gör man liksom att man tar den med läpparna så att man får med liksom oljan och aromerna blir väldigt förhöjda så att det blir en mer smakrik upplevelse. När man använder kaviar tillsammans med choklad så är det viktigt att tänka på vad som faktiskt kan lyfta kavian. Jag använder mycket fetma och det gäller att inte ha för mycket syra som kan faktiskt döda de fina smakerna som finns i kavian. Den pralinen jag har tagit fram till Quality Caviar så har jag gjort en liten blandning mellan grillad citron och ganska tung grädde och vit choklad. Så att vi har både ljuva toner utav parfymerad citron och mycket fetma som faktiskt lyfter kavian som vi lägger på toppen. När man ska äta kaviar så tänker ju många så här, men vad dricker man till det? Jo, men det beror ju lite på texturen på kavian. Där får man ju testa sig fram och det är det också vi gör i showroomet. Vi testar med olika dryck. För att du också ska se, vad gillar du den här kavian med? Ludvig Tjörnemo, vinnare av årets kock 2020, lagkapten i Svenska kocklandslaget och jobbar som kock här i Stockholm. Nu är jag på Stockholm Quality Caviar, deras showroom här på Sturegatan och det är jättefint. Så fettman ifrån kavian ihop med piggvarens fettma är helt fantastisk när man bryter med krassen och den här mineraliteten som man kan hitta i kavian egentligen. Den är... Eftersom att vi vill nischa oss just på kaviar och löjrom så vill vi ha något hjärta, något centrum där vi kan träffa både kunder och samarbetspartners. Så därför har vi ju liksom skapat det här showroomet för att visa helt enkelt och utbilda kunder, slutkonsumenter men även våra återförsäljare så att de blir bäst på våra produkter. Det känner vi är väldigt viktigt
att det förmedlas på rätt sätt. Eftersom att det är en produkt som är premiumsegmentet, har en lite högre prislapp, då är det väldigt viktigt också att visa människor hur man kan använda produkterna på olika sätt. Jag använde kaviar. Förutom att det är väldigt gott så kompletterar du den rätt väldigt bra tycker jag. Du kan få det ett steg till och man kan få verkligen udden på rätten och lyfta ännu mer. Quality Kaviar Stockholm står för premium, det står för lyx och det står för en produkt som företaget har haft koll på hela processen från fiskarna genom förädlingen och till förpackning i burkarna som jag har designat. Där är vi unika. Fler borde våga testa kaviar och söta saker generellt. Jag tror att svenska folket börjar bli nyfikna på kaviar och nu är det nog dags att ta nästa steg och blanda in det lite i det söta. Men Stockholm Quality Kaviar har ett fantastiskt utbud. De är duktiga och de vet vad de håller på med och där kan man verkligen berätta vad är det för typ av rätt man ska ha så kan man få rätt kaviar till rätt. Våran kaviar kan man ju dels köpa i vårt showroom där vi paketerar direkt och kunden kan välja på ungefär 20 olika klasser av kaviar. Och det är vi väldigt unika med i hela Norden. Jag tror inte det finns någon som kan erbjuda så många olika variationer av kaviar. Nej, men kaviarprovning hos oss handlar ju mer om att du ska lära känna dig själv. Så att det som är unikt i showroomet är att vi testar ju kavian på olika sätt helt enkelt. Så det handlar helt enkelt om att lära människor att använda produkterna.